det funkade. Okej, okay. det första vi måste göra är att slå på strömmen. Vi måste hitta generatorrummet. Vi delar upp oss så går det mycket snabbare. Och... Stay under trouble. Meddela var du hittar dig inne, om du hittar något. Och var rädd om dig, är du snäll. Jag behöver dig. Klart slut. Jag har hittat ledningscentralen. Jag går in. Det är helt tomt här också. Jag upprepar, hela bunken är tom. Uppfattat? Kom. Uppfattat. Då är det verkligen bara vi kvar nu. Och alla andra är alltså borta. Klart slut. Gött. Strömmen är tillbaka. Bra jobbat. Ta dig tillbaka hit till ledningscentralen. Kom.
Hallå, där är det ju. Kom bort hit så kollar vi på den här operationskartan. Västlands stab saknas i strid. Det enda vi har är deras operationskarta. Armén använder dem för att planera militära operationer och bevaka det aktuella läget. Det här kriget är långt ifrån över. Vi får fortsätta där armén slutar. Försöka ta oss till de mest strategiska platserna och slå tillbaka mot fienden. All right. Vi fortsätter leta. Förhoppningsvis hittar vi svar någonstans. Och hittar våra nära och kära. Och får reda på vad de där maskinerna är egentligen. Vi har väl ändå inget annat val. Alltså, jag vill verkligen hjälpa till med det jag kan. Men ärligt talat skulle jag helst slippa gå ut dit igen. Ja, det är nog säkert att du blir kvar där, Therese. Jag stannar också och försvarar Västland. Det är bra att vi har en alternativ plan om vi behöver retirera eller bli kontaktade av allierade styrkor. Här är Fänrik Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar, omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se 4, 5 maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla Saltoms tunga mycket längre. Bekräfta, kom. Ston, redo! Thank you.
inkvartering av evakuerade i basens underjordiska hangarer enligt order. Det där faxet i. Jag fattar inte. Varför tog armén alla civila till Saltholmen? Det går ju emot standardrutinerna. Men det låter i alla fall som att de verkligen fördes dit då. Under hela den här tiden har vi desperat försökt förstå varför alla försvann. Om de ens är vid liv. Jag tror att vi kanske faktiskt kan hitta din farmor och farfar och dina kompisar och alla de andra där. Oavsett vad som har hänt så börjar vi komma riktigt nära nu.
måste vi hitta någon sorts kraftfull sändtagare och kolla att den funkar. Vi måste vara helt säkra på att det inte är något fel på själva utrustningen. Det låter som, ja, elektromagnetisk störning från signalsändaren. Skulle tro att det är något som placerats på själva radiomasten som orsakar det. Fienden hade satt dit för att hindra oss från att samordna vårt försvar. Pröva radion nu. Förhoppningsvis så funkar tornet igen. Sovjeterna försöker få kontakt med oss.
Saltholms bunker. Enligt faxet du hittade var det alltså hit som skärgårdsborna fördes i säkerhet dag ett. Är det helt mörkt där inne? Okej, vi måste behålla fokus. Vi vet att alla dörrar är kopplade till ett elektroniskt låssystem. Så det första du måste göra är att slå på strömmen igen. Jag är inte så säker på att de är kvar. Om vi åtminstone kunde hitta någon ledtråd om vart de har förts. Det här är sergeant Johan Andersson vid ledningscentralen Minken. Jag har sett order om att evakuera till Saltholmsbasen och till Fiskebäck på den här sidan. Det följer inte standardrutin. Har ni muntliga order från staben? Kom. Standardförfarande är omedelbar evakuering till fastlandet och vi har tappat all kontakt med staben. Det har också... Vi har fått information. Jag fick veta att något skulle hända för flera dagar sedan.
Och nu kom det här angreppet av de konstiga evakueringsorderna. Jag behöver veta vad fan som försiggår, kom. Tydligen är det flera soldater som varit tveksamma till de konstiga order de fick. Försvaret. Betyder det att militären är inblandad i det här, Pontus? Ja, alltså jag vet ingenting om det här, jag lovar. Men det känns som att fienden redan visste allt om oss. Våra rutiner, våra kommunikationskanaler. Och de attackerade inifrån. En olycka med vadå? Någon sorts koma-inducerande gas? Oj, det låter ju jättekonstigt. Gas. Varför skulle försvaret ta in det i en skyddsbunker full med människor? Är det därför alla är försvunna? Gasflaskorna levererades den 10:e. Men det är ju samma dag som allt gick åt helvete. Leverans-ID FNIX. Vad tusan betyder det, Pontus? Ingen aning tyvärr. Det kanske är ett kodnamn på operationen. Men det har någonting att göra med allt det här. Det är jag säker på.
Så alla var verkligen på plats i bunkern. Men våra egna militärer smugglade in flaskor med sömngas och fick dem att falla i koma. Jag kan inte tro att det är sant. Fan, jag är jätteledsen, Therese. Jag vet ärligt talat inte vilken roll militären har i allt detta. Löjtnant till Emma, det här är Vesslan igen. Jag behöver använda telefoni då vår radiokommunikation ligger nere. Sannolikt sabotage från fientliga operatörer i förberedelse för huvudanfall. Telefonnätet kan stå på tur så vi behöver veta vad status är för radiomasten på Saltholmsbasen. Kan ni bekräfta att det är radiomasten? Saltholmsbasen. Det är västerut härifrån. Låter som att det finns någon typ av radiomast där, men att den blev saboterad när allt det här började. Det måste ha ingått i fiendens strategi. All radiokommunikation slutade funka för oss redan dag två. Och sen dog telefonerna. Efter det så var det total radiotystnad. Så om vi lyckas få bort det som stör kommunikationen, kanske vi kan använda långdistansradio och skicka ut nödrop.
Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat posering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisterna Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sigsban registrerade signalen. Fiende! Såg att det är! Nedkämpar okänd skytte. Vänta, sa han Anita Sjögren? Det är hon, det är min kompis. Iboholmens slott, det ligger nära där du är. Snälla, kan du ta dig dit och kolla? Jag är ledsen, Therese, men vi hörde ju att han bekräftade att din kompis inte var där längre. Men då kan den där spaningspatrullen ha varit de första som såg maskinerna. Jag vet, du har rätt. All right, då kanske var vi slottsruinerna det hela började. Det är värt att kolla upp.